Alltså när den damp ner då den här lappen i brevlådan att man hade bildat en bostadsrättsförening hos oss och att de ville ombilda allmännyttiga hyresrätter till bostadsrätter. Så började i alla fall jag tänka på hur jag ställer mig till det. Jag kunde för mitt liv inte begripa varför jag skulle ta ett lån på 3,5 miljon för att köpa en lägenhet där jag redan bodde. Varför då? Kvarteret Linjalen som jag bor i tillhör miljonprogrammet. Rätt fult hus, byggt sent 60-tal när det är 500 lägenheter. Vi har en bra gemenskap och vi känner varandra bra på vår gård. Jag trivs jättebra där. Det som hände hos oss var att bostadsrättsföreningen då kallade till stämma. Och där man ska rösta om man ska då genomföra det här köpet eller inte. Och det har då föregått av ett intensivt jagande på folk i området. Så det vi gjorde i mitt kvarter det var att vi samlades i mitt kök. Vi var 10 personer från början och pratade. Vi hade massor med möten där vi lärde folk vad det gick ut på och lärde oss själva också mycket. Det är väldigt lätt att bli bortdribblad i de här situationerna. Det vi ville göra var att ge folk bra underlag så att de visste vad de gav sig in i. De visste vad de röstade om. Resultatet blev i alla fall att det behövdes 67% ja-röster för att det skulle bli ombildat. Och hos oss så kom de knappt upp i 40%. Och då var det ju ganska skönt. Då gick vi till lokalen och vår samlingslokal och kramade om varann. Vi är de här sista tappra gallerna mitt inne i stan som fightas mot det är Asterix och Obelix mot romarna på något sätt känns det som. Men oss ska ni inte få. Tack så mycket.